Har vi det sista hitet idag, eller för tävlingen faktiskt i vattnet, så har vi lite prisutdelningar efter detta. Hoppas jag att alla stannar kvar till dess, oavsett om ni har simmat klart eller inte. Nästa hit har vi ju ett hyfsat snabbt lag med, det har jag berättat om tidigare. Så stanna kvar nu, en utav fin simning som avslutning på de här tävlingarna. Simmas bra också, det är Neptun som går upp i ledning här och det gör man efter den första 50 på 28.54. Det var Stefano det, Stefano Prestinoni. Då har vi Jonas Andersson i vattnet, snabb bröstsimmare för Neptun. Neptun har på tredje sträckan Henrik Wahlberg och på sista sträckan Peter Edvardsson. Det är ett riktigt bra lag. I den här åldersklassen, 120-159, så är det SS04 som har rekordet, 1.48.83. Bröstsim då, på väg upp mot växling till fjärde sim där vi släpper loss Henrik Wahlberg för Neppan och Jonas Andersson gör 29.42 på sin sträcka bröstsim. Helt överlägsna just nu, Neptun i ledning. Henrik Wahlberg simmar fjärde simmet där, vi har Peter Edvardsson på frisim sen. Matchar vi mot rekordet som sagt, 1.48.83. Vi ser om det kan landa i närheten. Svårt att säga, jag vet inte riktigt hur fort grabbarna simmar, men det är alldeles överlägset upp här. Vi har snabb simning på SS04, nu Joakim Dahl, fjärde sim på bana 5. På väg upp där, för SS04 har vi Mark Åström Karlsson på sista sträckan. Neptuns fjärde sim gick på 26.78. SS04s fjärde sim gick på 24.68. Riktigt snabb simning där, Joakim Dahl. På väg upp mot mål då, Neptun med Peter Edvardsson. Vi ser om vi kan matcha här mot 48.83. Det blir alldeles i den regionen och vi har ett nytt svenskt rekord. 1.47.57. Neptun. Peter Edvardsson sista sträcka 22.83. Nytt svenskt.